inspirationen ifrån? Jag fick inspirationen från alla flickor. Jag tycker att de har alldeles för mycket kläder på sig annars. Det finns mycket former att... Jag förstår ingenting. Det här är rena grekiskan för mig. Va? Vad i... Oh, äntligen! Äntligen! Vad i helvete? Vem är du? Och äntligen har ni fått upp mig. Jag är en av era gamla gäster. Men, hur länge har du legat här? Jag är en vecka ungefär bara. Men herregud. Vad har du levt av då? Ja, jag vet inte. Brödsmulor och annat som har kommit emellan soffkuddarna. Ja, men det här... Ja, men så här får det bara inte gå till i tv. Det är ju fruktansvärt. Ja, visst är det. Okej, är ni redo allihop? Då säger ni efter mig nu. Äckligt. Jag menar, så får det bara inte gå till i tv. Nej, det sa jag också. Ja. Ja, jaha, vad står du och gör då? Ja, nej, jag står... Jo, det är så här, jag tänkte nu när farbror Fester ska komma hit och allting, så tänkte jag att det är väl kul om han... ja, om vi kan bjuda honom på lite god mat så där, för att verkligen visa att vi bryr oss. Ja, det vore kul om vi kunde bjuda på lite god mat så där, för att visa att vi bryr oss, tycker jag. Ja, precis. Ja. Men vad hade du tänkt att bjuda på för godsaker då? Jo, det är så här att jag tänkte att vi skulle köra lite extra fet mat. Jaha! Ja, precis. Grattis förresten. Ja, tack. Ja. Det blir både en pojk och en Ja, jag ser det. Ja, jag tänkte bjuda nämligen på grisfötter gratinerade i sitt egen fotsvett. Mm. Ja, visst du. Och sen så tänkte jag att vi skulle ta och stuva lite potatis med grädde och ha lite äkta ofärgad valspäck på det. Toppa lite ovanpå. Det låter ju smarrigt. Ja, visst alltså. Mm. Ja, det är bara ett problem. Ja. Alltså? Tänk om farbror Fester inte käkar fet mat. Tänk om gubben bantar. Ja, det har du rätt i. Ja, det har jag rätt i. Ja, men då får vi väl... Ja, men då vet jag. Då gör vi något lättare. Då tar vi lite fläskfilé istället så här. Mm. Ja, visst du. Då tar vi lite extra fläskfilé. Mycket lättare. Vad sa du? Ja, det är mycket lättare. Det är bara ett problem med det också. Ja. Tänk om man inte hann käka kött överhuvudtaget. Tänk om man inte käka kött överhuvudtaget, ja. Ja. Tänk om man är en sån där... Du menar... Vego. Vego. Gipsvego. Kanin. Ja, just det. Ja, kanin kan vi göra. Det är gott i och för sig. Ja, men då skiter vi det och så gör vi lite lättkäk istället. Just det är mycket bättre. Det är kanon. Det är kanon. Det är inte bra alls. Varför inte det? Nej. Vadå då? Tänk om farbror Fester inte vill ha någon mat alls. Tänk om han är mätt. Tänk om farbror Fester inte äter överhuvudtaget. Ja, det har du rätt i. Ursäkta mig. Ja? Skulle ni kunna tänka er att byta eran flaska med nya, dryga, effektiva gäss mot två flaskor konjak? Ja. Jaha. Idag så tänkte jag berätta en jätterolig historia. En dam kommer in på en tidningsannonskontor. Hur mycket tar ni för en dödsannons? 1,75 per millimeter. Åh, så dyrt det blir, ropar damen. Min man var 2,10 lång. Ha! Ja, hon är för god, drottningen. Hon kommer tillbaka nästa vecka med ännu en klassiker. I väntan på det så ska ni få se något man sällan ser nu för tiden. Du, hej hej, hemskt mycket hej. Hej hej, hemskt mycket hej. Vänta, ursäkta mig. Nej, vadå då? Nej, men aj då. Oj, hur gick det? Oj, jag ber om ursäkt. Ja, jag kommer. Ja. Alltså, ja, vad bra. Ja, farbror Festers säng. Vad bra. Jättebra. Kom in.
Det är det här vägen. App, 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 app. Bosse, bänken, nu tar vi det jävligt lugnt. Nu ställer vi ner sängen, va? Ner med sängen på en gång. App, app. Försiktigt med gamla klenoden nu, va? Så, det var det. Tack ska ni ha. Hej. Va? Nej, men vänta ett tag här nu. Jag tänkte om sängen kunde åka in en liten bit till. Jag ska bara ha den runt hörnan där. Om det går bra. Om vi kan ta... App, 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 app. Bosse, bänken, nu ställer ni på sidan och tittar på en stund, va? Okej. Tjena, Janne från Flytta Slafar AB. Du? Ja. Hej Janne, Peter heter jag, egentligen måndag. Jo, det är så att jag skulle vilja ha in sängen här borta. App, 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 det går inte, så du. För det första har vi fått order om att bära sängen hit, inte en meter till, va? Men kan vi inte göra något litet undantag och bara att inne? Det är inte långt. Alltså, Nej, det går inte. Nej. Det går inte, Nej. Så. Nej, just. För andra så... Nej, vi kommer aldrig få in sängen här genom de här dörrarna. Kommer inte gå, ja, men det ser man ju med blotta ögat. Det är bara titta på det här, va? Titta på den här dörröppningen här. Ja. Titta här, va? Ja. Så tittar du på sängen, men för fan, tänk lite, tänk lite. Ja, men om det ser jag ju uppenbart. Om du ser, det är ju fullt med plats här. Titta här, det är ju bara att ta in sängen. Du rör inte mina grejer, vet du. Du lägger inte i mitt jobb. Nej. Ska du tala om för mig man ska sköta firman? Ska jag stå och skämmas här inför mina mannar? Nej då, nej då. Jag menar om vi bara kunde få in sängen, va? Jaha, jaha. Ja, okej. Okay. Ska man behöva stega upp och mäta för det också, va? Ska man behöva stega upp här, va? Nej, ja. Man behöver stega upp här. Okej. Okay. Undan lite. Titta här nu, va? Mm-hmm. En, två, tre. Är vi överens? Ja, visst. Okej. Sängen. Sängen, ja. Sex, det går inte, vi drar. Nej, men vänta ett tag här nu. Du, allvarligt talat. Det går ju fort. Vi håller på med ett program här. Kan vi inte få in den här nu? Det går ju på... Snälla, jag ber verkligen om det. Åh, det rökte en fikarasten. Ja, okej. App, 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 app. En sak till, hörru du. Jaha. Du, en, två, tre. Ja. Vi är tre snubbar här, va? Ja. Sängen har fyra hörn. Fyra hörn! Ja. Nu är du så god hjälper till här, kör du. Ja, det ska vi göra sen. Ja. Så lyfter vi. Ja, lyfter vi på tre. Jag tänkte att... Aj, min rygg. Ja, visst. Annan har ju inte råd att betala sjukhus som vissa andra kändisar säkert har. Va? Nej, du har väl råd? Ja, det... Vad är det här du ska ha den, eller? Ja, här är bra. Ja, ner med sängen här. Så, bra. Så. Kan vi ta den lite närmare in mot väggen? Ja, kan vi väl göra. Så. Hoppsan. Ja, just det. Vad bra. Ja, men vad bra då. Tack ska ni ha för hjälpen. För inget. Ja, tycker du det är snyggt att ha sängen här? Ja, det tycker du det är tjusigt att ha sängen mitt ut så här mitt i rummet? Jag har inget annat. Ja, jag tycker det är fint. Ska vi ta och flytta sängen så att det blir snyggt, eller? Men snälla, det är ju min säng. Kan jag få ha den som jag vill? Ja, men jag kommer ju ge dig lite professionella råd. Ja, jag har flyttat många sängar i mina dagar. Du, det är min arbetsplats vi snackar om. Jag vet vad jag snackar om. Ja, okej. När jag ser en ful säng på ett fult ställe, då reagerar jag. Ja, jag förstår det. Ja. Men flytta sängen då. Tar du det ton också? Nej då, det gör jag. Här är jag bussig och bjuder på mig själv. Jaha. Erbjuder min hjälp. Jaha. Och så får man bara skit tillbaka. Ja, nej, det var inte mer. Nej, det duger inte när det kommer från en vanlig arbetare. Så. Nej, jag blir så förbannad på det här. Nej, men vänta, nej, men du. Nej. Jag tar inte mer skit från diver och kändisar och annat jävla skit, sa du. Nej, men du, snälla. Håll åt fan. Verkligen allt, va? Chiquitas, dricka, stämning och romantik. Till och med du ser ut som en liten läckerbit i det här ljuset. Tack, Henry, tack. Nej, men jag menar det, verkligen. Jag gillar att vara med dig, Jan-Olof. Du är fin. Det spelar ingen roll vad de andra säger om dina briller. Jag har lärt mig att acceptera dem och se personen bakom. Jan-Olof, snuten, busgrabben. Men för helvete, Henry, va? Det låter ju som du står och friar till mig. Nej. Jag skulle aldrig vilja binda mig, sa du. Nej, men jag tror det är bra. Jag tror allvarligt talat att vår arbetsrelation skulle bli ordentligt skadad om det hände någonting sånt. Skål. Skål, Jan-Olof. Rosnitt död rupi. Henry, jag fattar inte vad det är som är så kul.
konstigt, Gisela. Det här var nämligen några av de förbjudna ryska skämten. Ja, för att förstå dem måste man antingen ha goda kunskaper i ryska eller oerhört dålig humor. Nu kanske ni frågar, varför berättar jag det här? Varför berättar du det här? Bra fråga. Igår när jag och Jan-Olof var ute på krogen och umgicks så blev en rysk komiker brutalt ihjälskjuten. Ja, vi misstänker att han blev mördad. Vadå? Jag förstår inte. Ja, han dog alltså. Och fick kytton. Det var oroligt. Mm. I det nya Ryssland finns det fortfarande mörka krafter som inte vill att demokratiseringen ska gå för fort. Förbjudna skämt som trots glasnost är det fortfarande lika kallt. Isglasnost. Har fått den ryska staten att koka över. Man har därför sänt ut skämtspioner för att spåra upp lustigheterna. Och det har visat sig att många av de allra roligaste skämten kommer från Sverige. Från Sverige? Från Sverige? Från Tyskland? Nej. Alltså, var min kille... Jag menar kollega. Var min kollega, killen Henry, försöker säga är att vi här i Sverige har en bunt ryska komiker som skriver humor som är så rolig att den är värd att dö för. Jag vill ta lunch. Jag är vrålhungrig. Henry, beställer du? Visst, piroger. Det blir okej, va? Super! Mm, busgott. Min gatuköksfarbror faktiskt. Ja, men vänta ett tag här nu, va? Gisela, bara för en vecka sedan så sa du att du hatar piroger. Man kan väl ändra sig. Varför du aldrig gör det, brillor. Åh, börja inte kivas ni på nu igen, va? Kom. Det är jävligt allvarligt, kom. Ja, 164 här, kom. Ja, tjena. Vi har hittat ett lik på Södertörngatan. Kom. Ja, det är uppfattat. Jag förstår. Hur mår han? Kom. Han är död. Kom. Kom. Ja. Vi kommer. Rör ingenting. Klart slut. Kom igen! Rättsläkaren. Ja, jag tror jag förstår. Vilket jävla slöseri med bra personal, va? Var har vi mordoffret någonstans då? Ja, det har vi där borta. Okej. Ja, hoppa. Henry? Jan-Olof. Vad har vi här då? Det är för jävligt. En till rysk komiker. Hur kan vi vara så säkra på det? Pälsmössa, kosackskjorta, filtbyxor, Leninboots med traktorsula, pirogfläckar på hela kroppen och en lapp med skämtet. Jag såg döden i Vitryssland. Det är inget snack om saken. Killen var kul. Dödskul. För fan! Hur många fler komiker ska behöva sätta livet till? Oh,
försorg. 22 komiker har redan blivit mördade. Och det inom loppet av 2 minuter. Och Gisela. Jag ber om ursäkt för att jag beter mig så omanligt. Men för helvete, jag förstår ju inte ens ryssarnas skämt. Åh, Jan-Olof. Det är så jävla jobbigt att jämt vara tuff och ball. Stå pall för allting, va? Jag ibland funderar jag på att lägga av. Jag i alla fall har en jävligt lång semester. Men brottsligheten tar aldrig semester. Ja, det är ett skitigt jobb. Men någon måste göra det. Åh, Jan-Olof. Du har förändrats. Åh, du har ju känslor. Åh, trots ditt enorma överspel och din löjliga mimik så kan jag inte låta bli att beröras av vad du sa. Nej, det är bara det att du är den enda som jag kan öppna mig för. Jag tycker vi kommunicerar bra, det är bara det. Åh, Jan-Olof. Åh, Lisa. Ja, ja, jag tror jag. Jag med. Tjena! Hej, hej! Nä, morsning! Skulle få sona sina brott. I skogen kan ingen höra dig skrika. Kottarna hemsökte hela skogen. Alla i dess väg gick mot en säker undergång. Framförallt gällde det tjejer i kott-kott. Tusen ekorrar kan inte ha fel. Gå och se Mördarkottarna anfaller. Filmen som får dig att barra av skräck. Det är du vill, så gör vi det. Ja. Vad skulle han? Vad viskar du? Va? Ja, som var skitnödig. Va, nej. Va? Nej. $10 bill. Tell me where did you get
Skytte gick hem i det antika Grekland. Jaså, du är ute och går med sängkläderna på. Va? Hej farbror Fester, gick det bra? Ja, papper och sådär fanns. Ja, allt. Farbror Fester, vi har en liten överraskning åt farbror Fester. Ja, ja. God dag farbror Fester. Vi är husets gäster. Hur mår du idag? Vi mår bra. Farbror, du kanske vill sätta dig. Nej, jag har inte kommit hit och sitta. Jag står bara här. Ja, just ja. Kajsa, nu ska du lyssna noga på vad jag har att säga. Du förstår att du är den enda arvingen. Enda arvingen, ja. Du är överhuvudtaget den enda släkting som, ja, som finns i livet. Ja, verkligen. Och jag, Efraim Johannes Charlotta Fester. Jag testamenterar hela min förmögenhet på 30 miljoner kronor till... Nej! Han går och dör! Ja, men inte nu, han kunde väl snacka klart först? Ja, men precis. Nu får vi aldrig veta vad fan det är. Jo, men vänta. Det här kanske löser sig. Farbror Fester kanske någonstans har någonting som en papperslapp eller någonting. Nej, det här var en annan bit papper som satt kvar. Förlåt, vi ska se. Vänta, ta här. Jo, vänta, ta. Här är något. Få se. Nej, men jag ser. Jag ser bäst av oss. Ärligt. Hoppsan. Det är ett kvitto. Ett kvitto? Ett taxikvitto. Ett taxikvitto? Australian Taxi. Kangaroo City. Australien. Vadå? Och det är på 29.999.980 spänn. Va? Ja, men vänta, har idioten åkt taxi från Australien och hit? Ja. Det är min farbror faktiskt. Ja, men snälla någon, han är en idiot. Alla slantar har gått åt. Nej, det är 20 spänn kvar. Ja, men pengar är inte allt. Nej, det är det faktiskt inte. Nej. Jag menar, det kunde ju ha varit betydligt värre. Ja. Ja, visst. Huvudsaken på något sätt är att man får vara frisk och att man har sina vänner och att man mår bra. Ja, precis. Ja. Pengar betyder ju faktiskt inte allting. Nej, jag håller verkligen med dig, Peter. Pengar betyder ingenting. Nej. Inte för mig i alla fall. Nej, inte för någon av oss. Nej, verkligen inte. Förstår du? Jag vill ju hitta. Ja, men du vill ju inte ha det! Ja, men du vill ju inte ha det!